När jag kom till Viskolan så var jag en osäker, ledsen tjej som inte trodde att hon dög till så mycket. Efter 4 år på Viskolan med all den kärlek, värme, trygghet och alla de fantastiska människor som finns där, så var jag stark, hade självförtroende och kände att jag var faktiskt ganska bra precis som jag var och är. Dessutom så hade jag redskapen att uppfylla min dröm, nämligen att leva på musiken, vilket jag har fått göra. Så tusen tack för allt, Viskolan. Ni är helt fantastiska. Älskar er. Hej, jag heter Simon. Hej, jag heter Axel. Och vi vill tacka Viskolan för våran vänskap. Det vet du ändå, va? Tack. Gitarrer, texter, hämtpizza till lunch. Ja, det är väl ungefär det jag har betytt. Vi i skolan har betytt och betyder att jag har hittat tillbaka till musiken och kreativiteten. Viskolan gav mig en möjlighet att få lämna den gråa tristessen och fullt ut få ägna mig åt något av det som jag tycker allra mest om att göra. Spela musik. Och på gruppen fick jag en massa goda vänner och träffade så mycket underbart folk, och jag är så tacksam för de här 2 åren på Viskolan. Tack! Har gett mig möjlighet att syssla med det jag tycker är roligt och har gjort att jag kan syssla med musik mer, vilket jag tycker är väldigt roligt. Och Viskolan för mig, det handlar om kreativitet och öppenhet. Viskolan har betytt otroligt mycket för mig, både personligen och musikaliskt. Den var verkligen ett vägskäl i mitt liv. Och det finns inte ord som kan beskriva hur mycket den har betytt. Så jag säger bara ett fint litet ord, och det är tack. Jo, Viskolan, det är läget. Det betyder allt. Jag har utvecklats som människa. Som, ja, i det mesta. Men också huvudsaken visor. Tack vare jättebra vägledare. Viskolan har betytt jättemycket för mig. Jag lärde mig väldigt mycket under det året, och det var många roliga erfarenheter, och framförallt lärde jag känna väldigt många härliga människor genom Viskolan. Ska jag prata nu? Nej, men det är Viskolan har ju gjort att man har fått ett helt nytt liv och fått ta sig själv och sin musik på allvar. Det är kanon helt enkelt. Hallå, jag kommer till Viskolan. Ja, hej, Axel Sondén var det här. Jag skulle vilja tacka för ett fantastiskt bra år. Och passa på att säga att utan Viskolan skulle jag nog inte varit den jag är idag. Både som person och även musikmässigt. Tack, Viskolan! Nya bra vänner. Jag har utvecklats mycket som person och träffat många nya vänner. Och jag rekommenderar för alla som är musikintresserade. Viskolan är jättebra. Du har hjälpt mig med mitt gitarrspel och det har utvecklat mig väldigt mycket. Viskolan för mig betyder Ingrid Hogman. Och Ingrid Hogman betyder generositet, kärlek och väldigt mycket kompetens och erfarenhet. Och det är därför jag åter och återigen återkommer till Viskolan i Västervik. Jag tycker Viskolan är jättebra. Och det har fått mig att inse att man faktiskt kan klara sig på musik, vilket jag hade tappat hoppet om innan. Så det har gett en nytändning med musiken. Underbara människor på Viskolan. Mm. Bra skola. Ja. Oj. Bra upplägg. Viskolan, det är mycket musik, mycket skratt, tårar, kaffe och snus.
Viskolan har betytt? Ja. Det var inte lite det. Jag betytt det bästa när det gäller min musikalitet och mitt sjungande och hur jag skriver och hur jag analyserar och tar till mig texter. Det har avslöjat en kulturskatt av tidigare oanade mått, i alla fall vad mig beträffar. Och egentligen så har jag bara en enda sak att säga. Tack Ingrid och tack Viskolan för att ni finns.